Får de notiser där direkt bara, snälla, snälla. Vilken barn är det? Det är två. Jag får inte skills att hämta. Det drar in mig. Det blir som en sån jävla, som Bellman. Det var en polack, en spanjor och en Jansson. Dra in mig! Vem är han? DCB om han. Dra in mig! Jag är skåning. Fan bryr jag mig. Är du dålig? Är du dålig? In med Uggla Magnus. Mange ska in. Mange. Då har de Mange 69 och Uggla. Vilket jävla dream team. Kolla de bäsa rasar ihop alltså. Så sitter de i baren istället. Ja, jag vill tiden han bättre ju. 2 meter Peter tar han. Han på bilden där på 2 meter. Han är ju 100% 2 meter. Det är så som Sebastian Dawkins. Han har en sån jävla drule den. Den, ja. Där ligger du i lejan. Jag tänkte direkt att det var Snopski som var ja, så stor på honom. 160 mm Peter borde han heta. Vadå, är det din längd? Nej, det är average i Sverige. Okej. Okay. Har du kortare än det så borde du... Söka. Ta livet då, det. Hellre smal än lång, eller hur? Eller att han luktar som en stor... Det luktar som kebabtallrik. Min luktar rödlök. Rödlök? Att det alltid ska spåra. Rödlök. Får de tårar i ögonen då också eller? Ja, man biter i den. Man gråter när man luktar på den. Jävlar vad stora var. Jag håller på att skala den så börjar man gråta. Ja. Jag ska möta Peter. Jag är 2 meter, Peter. Du måste ha en sån jävla drule då ju. Kan vi lägga in bilden på Jansson ner? I shorts. Vill du se den? Du är imponerad av den. Jag har hittat en lookalike på den gubbe. Du får klippa in mig sen. Jag lovar, han spelar mitt lag. Han hade också sån Gucci-jacka på sig till träningarna. Mali ska du smyga upp bakom. Nu vänder jag sakta nu, Stopp, stopp. Hello? Det är han alltså. Ja, det är. Chiro Immobile. Du ser ut som en fotbollsspelare och du har den jävla bäversvansen. Ja, exakt. Det är Chiro Immobile. Klipp in här, ska du se. Ja, men jag tittar fram och kommer 3 meter Peter. Kan han? En uppe på sajt. En i äckelhörnan. Ja, då får jag typ. Han ligger. Äcklig har han kvar. Överside. Hey. Hoppsa, tjusan. Där är han. Nej, hylle! Akenis! Jävla dålig för det här, alltså. Du drar så 2 stycken sådana sjuga HS. Sen kan du inte tro att det är en dumme jävel som kommer där. Får se att det är en lag. Gruppen död. Han ska åt han. 30 HP, 30 HP. Nej! Du, han, gick och bet mig i nacken nästan där. Nej. 29 på han dör. Död i fönstret. Dörren. Eww. Alltså wow, där kan vi gå undan dem på B-sajten med Janne. Jaja. Har vi stått för ju. Bullshit. Hej. Snyggt. Peter ligger. 2 meter av Peter. Ännu ser det. Bra, Marley. Jag löser plantan. 2 stycken nere i... Alltså, vad händer? 2 nere i mitt. Kan jag se det? Ja, så. Den är fin, Mollon. Ja. I mer fall de skulle komma CV och hoppa ner så landar de i den liksom. Den är riktigt bra. Nej. Mange. Mange kryper hem nu. Mange kom igen nu. Åh. Vad sysslar ni 2 med? Hur var du far? Var ni mobbade i skolan? Jag kommer här snart. Jag är i friläge. Ja, jag är inte inne. Bollen är mid. Bollen är mid. Bra Janne, tryck på! Jävla 46 på Mange på B. Men du hör han? Kan du skriva då? Vad gör du? Vad? Hör du Johan?
Ja, du hör den kniven. Och att vi svarar till dig. Vänta mot lång, hör något annat. Amma, hur bra är du, Danny? Ja, det är djur nu. Oj. Var ni, Danny? Det var inte min. Det var Janne. Han gjorde en timgranat. Det var bilen. Oj, oj, oj. Vad tyckte ni om Witcher-serien då? Bägge CV. Jag har inte sett den. Betyg, eller är det? Vad tyckte du, Jansson? Jag kan ju inte snacka just nu. Så vad sysslar jag med? Ja, det undrar jag. Alltså, vad händer? Jag tror du bör tänka på en Jennifer of Wengeberg. Därför du blir så distraherad. Det är plantat mot CV:n. Ser du inte den här från vanliga ord? Nej. Hon har ju bobs och så vidare. Vilken serie snackar vi? Jag har inte sett den, nej. Nej, den är bra. Nej, sådär. Vad fan frågar du för då? Jag fattar, är bobs i den? Det är så stökigt! Jag säger till dig, han är vänster. Ja, jag kan inte bara kolla vänster. Nej, det vet jag. Mannen, han får lyssna på Karlen för han som har mest kids i gamet. Danny! Danny, jag skriver. Bakom dig! Jag tar gärna en shotgun, Danny. Klar, jag tar runt här nu. Ja, kom på honom. Jag är ute och säger väl. Kör ni sån? Tydlig, vad? Fel håll. Tydlig, varför, vilket lag är du med i? Man undrar ibland alltså. Vad fan sysslar du med? Akta den här. Alltså. Jag kunde kniva. Vad vunken här då? Du fattar av ingenting. Jag sparkar ut den. In upp på taket. Där ligger han nu. Vem gör ligger målet då? Ja, jag mäller upp det nu. Kalla på vaktmästaren nu får vi göra. Hej, vi har båda fastnat i elden. Svedepede dog då. Nu ser vi. Åh, jävlar. Han kommer att säga det. Ah, kom där också ju. Kämpa på. Kolla vilka coola kläder han har, den amerikanen där. Satan, vilket skägg. Jag hittar ju inget berget. Ja, men har han en lugg då? Fan, nej. Hans hårfäls har börjat märka. I röven. Har ni lite dunderflash på lång här nu? Så jävla mycket hår på ryggen. Ja, alltså. Jag är i mitt lag. Hans hårfäls, han drar sitt hårfäls ner i kammaren på nacken in i pannan. Hur var fett han är på lack. Ja, men kolla! Två meter Petra. Hur är han inte vid? Ska du stanna där? Ja. Där var ju. Cheerio, na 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 na. Nej! Det var min hjärt! Det tog ut vår bästa spelare. Servers bästa spelare. Två Peter och en meter. Hur? Knäckte inte dig två skott. Hur gammal är man med en meter lång? Alltså är det typ 4? 5? 4 år gammal. Är man en meter då? Det är väldigt oklart. Då är du nog fan lång alltså. Det beror på om man är dvärg. När jag gick i trean var jag 144 centimeter lång. Jag föddes 130. Fy fan man. Vilket äcklig unge. Man håller jävla ben. Och så helt så fläskiga lår ändå, som bebis. Så jävla groda. 1,30 drar utan skrangliga ben för den kvinnan. Kul att se dig kliva, Janne. Sist utkommer på 44. Så jävla dissekerar en groda ju. Ta CV till det. Så jävla blånagel direkt. Till det. Men jag vågar inte. Utan skuttar någon. Sådana jävla vador. Sprickor på grund av vadorna. Precis. Ni pratar med min mamma som spräcker. Du gjorde det med vad? Om dig. Pappa Jansson skitstolt ser deras vador. Vad skrattar du och köper? 1,34 000 gram.
Ska de flasha? Har ingen. Jag har bara Lansson, det är koj. Alltså, han jävla Peter, alltså, så knulla. Ja, det är helt sjukt. Jag är så trött på honom. Ah, 26! Det är muskler i Peter. Alltså, jag har sett lite tacklar i knäna, alltså, det är inte. Kan vi sluta mata honom med gumpen hela tiden? Det är så jävla bra, Peter, det är sjukt. Andas nu. Det här är inte så bra, så att jag matar honom. Absolut. Ja, men, bara alltså, man, han bara ställer sig i bilen direkt, alltså. Alltså, ja, det är helt sjukt. Han bara, tar vi kontroll över bilen så vinner vi rundan. Ge mig bilen bara, vad ger mig? Jag vet inte om. Håll koll på biljäveln nu. Ja, det är bra plant mot er ju. Han är lång, han är lång. Det är bara döffa. Bort ut honom. 93. Så är jag. Där ligger han igen. 2 meter, Peter. Ser du hur lång han är? Om du bara gissar till, hur lång är han? Det är 2-0-1 då. 2,5 miro piro. Han vill man inte duscha samtidigt. Ja, men, vi hade så väntat om han hade gått in i duschen. Ja, det är det. Har du pickat och börja då? Det kan jag göra. Snubblar han i duschen, välter han hela jävla omklädningsrummet. Bara kör han helikopter, lättar hela hallen. Trampar han på något mjuk i duschen så är det förmodligen Peter. Jävla vindkraftverk om man kör helikopter nu. Ja. Peter är ju det som får jorden att snurra. Hårtork, gammar honom. Detta kan du göra helikopter, jag bara torka håret. Vi behöver ju dra ett varv extra. Synkat. Short on the sides and then long on the top so I can make something fun of it. Mörka den jävla PD-PD alltså. PD! Han på server borde vara uppside. Va? Sitta 2 på side. 2 meter! Ja, sitta 1 på side. Du måste ha den alltså. Kom igen Tim, visst att du är bra. Used to be good. Han hoppar ner. Upp! Oh, vad skön man! Ich bin 2 meter Peter! Molly, kom ihåg på den tiden du var bra på CS. Vad fan har hänt? Han blev kickad mannen, tappar sugen helt. Du sa vad du. Sann är du. Oj, hoppas. Oj, ge hey, mig acen mannen, vad gör du Gashes? Fan, plötsligt har jag 11 assist, vad fan är det? Så det är Gashes. Gick med någon Marley, så Marley, kan du lägga ner den här karriären? Vi får väl se. Kille, kan du hjälpa Marley? Bra, två kvar. Bra, till en riktigt fin spelat. Bra, fortsätt mig. Skjut lite Tim, skjut lite Tim. Så, i honom eller? Fan, det är så diva. Jag mig, jag pallar inte med dig. Kom med sådana jävla tips. Skjut lite, ja det är klart jag skjuter honom. Bara skjut. Det finns 2 meter, Peter. En död lång. Bara fråga en norrman som heter Peter, hur lång är du? Det finns 2 meter, Peter. Norrmannen som stal vår taxi på nyårsafton. Jag tänker icke spatsa, det sa han. Nej, nej, nej. Ja, just det. Han var nej, nej, nej. Jag tänker icke spatsa det. Och vi bara, vi fan, vi fryser ihjäl. Jag vet inte vad det är som helst. Inne på site. De hör mig nu, akta bil. Alltså, han kan suga av mig, alltså. 2 meter, Peter. Ja, ryggen, ryggen på mig. Han var i mörker. Elevator. Elevator. Han är elevator. Men jag såg honom, men jag kom inte upp ju. Fast man kunde röra sig. Så är det jävla idioten också, vem som är det värsta. Fan, bra är det. Där uppe, jag är en. Han är där uppe, tjejven. Vad är det för mannen? Håll den, limma den. Du själv? Nej, vad synd. Alltså vad gör den där fan? Hur går vi? Det var 2 meter till Peter. 2 meter Peter. Det var ett lagom avstånd. Jag ville kyssa honom. Men det var 2 meter upp till Peter. Jag är så vit på långa. Det var 2 meter till Peter. Det kallas för... Håll shit, det ser jag på. Låt det här behörigt avstånd. Han är förbi sig, 100%. Det var 2 meter till Peter, det var ett lagom. Ja, en kommer CV. Akta CV.
Jävla kräk, vad dör på grund av er. Riktig dansband, Christer Sjögren ja. On the mic. Och så dansbandsfällning. Han är på seven, ska du? För det var två, på seven, två på seven. Granat rätt upp på seven. Jush! Du såg han där, han var nära dig. Oj! För det var två. För det var två. Meter till Peter, behörigt avstånd. Åh, oh, jävlar ja. Jag hoppade här nu mot Lil Darky. Tylander, Tylandersson. Ja, bo alltså sån Jylander, mannen. Det var så Tim Dannis med behörigt avstånd. Fortfarande folk säger vi. Pratar du om jävla Peter igen? Ännu topp med. Jag pratar om låten behörigt avstånd. Jaha. Vänta Danny, vänta Danny. Det var två. Ja, A är det. Skjut Danny. Nej, 48 på han. 42 på den ena. En nära och en långt bort. Så ska jag hoppa! Ska vi ha en spökjakt ihop så som Jocke och Jonna gör? Mm. Litar ni på de där jävla apparaterna som börjar blinka rött? Klart, yeah. Det är ju fan en app du laddar ner. Det är ju en iPad, det är klart de ser spöken. Flashback. En i mitten har vi. Harley. Har vi. Det var 2 meter upp, Peter. Du bor i Landskrona, har du en pitbull som heter Harley, Marley? Nej, men jag borde nästan införskaffa mig. En död, deras barn. De har en till deras barn. Vid lådorna där, Marley. En är där uppe i mitten. Han är nere i mitten. Okej, okay, jag bryr mig inte. Det är en bulacken. Det är en bulacken. Alltså, unta, äta, unta. Oh. Var? Ice cold. Gör var-symbolen nu, kom igen, var. Jag tycker fan det är nice ändå att de har var, alltså. Var kan suga min kuk ut med på YouTube, jag hatar var mer än bajs. Ja, och sen tycker så. Jag man ska ta bort flaggor över huvudet och sådana rökbomber. Tycker inte det hör hemma på en fotboll. Bengaler är livet. Vad vore fotboll utan bengaler och knallskott? Vad vore fotboll utan varmkorv och var? Danny, du hänger kvar i toppen, jag gillar det alltså. Jajamän. Golvläggaren ligger där han brukar. Lavalabibalabalabalabla. Han är uppe i CV, jag ser honom. Marley såg skogen på henne. Hej. Ja, då är han. Ja, kommer ditt jävla huvud där. Skicka hit bomben. Jag fortsätter att lurka här på långa. Bob, jag skulle kasta bomben! Svidepide sitter uppe på A-sajten. Svidepide. Hoppsan. Ja. Där drog vi han. Jag killar lite bakan. Behörigt avstånd, för det var ja, det var 2 meter till Peter. Kan du inte fixa GTA, Janne? Ja, helt plötsligt ska jag sitta som han. Frank the Tank och trådde så här, alltså. Ja, det var det. Jo, jag kommer ihåg. Kan vi inte köra GTA-race? Jag vill berätta om Pontus i Jönköping. Jag kör jag själv då. Ja, lycka till. Mm. Tack för idag. Lycka till. Ja, tack för liren. Jättetrevligt. Ja, det var det. I've been a real bad boy on the town on you.